Jag besprutade en potatisåker med 8 kilo av det här ogräsmedlet. Marktemperaturen var 5 grader Celsius vid besprutningstillfället och konstant under de följande veckorna. Med Hur många procent, eller hur många procent av den ursprungliga mängden ogräsmedel fanns kvar i jorden efter 10 dygn? Så då ska jag alltså titta på temperaturen här, 5 grader. Och då ser jag att halveringstiden är här 20 dygn. Och så ska jag förhålla mig till då hur länge jag skulle vänta. Jag skulle vänta 10 dygn. Och så är frågan hur stor andel av det här medlet finns då kvar? Och eh, Halveringstid det är ju en förändringsfaktor som är 0,5 för då finns det hälften kvar. Så jag tänker då 0,5. Och så ska jag upphöja det här och jag ska upphöja det till hur stor hur stor andel av en halveringstid som har gått. Det har ju gått 10 dygn och halveringstiden är 20. Så alltså Det är 10 delat med 20. här Det vill säga 0,5 upphöjt till och 10 delat med 20 det är 0,5. Och så räknar jag ut vad det blir. 0,5 upphöjt till 0,5. Och då får jag det till det där. Och Då kan vi skriva det i decimalform som ungefär 0,707. Det blir ungefär 0,71. Och Det här är då den totala förändringsfaktorn som är 0,71. Och Det betyder då att det finns 71 procent då. När det har gått de här 10 dygnen. Så 0,71. Det betyder 71 av det ursprungliga värdet finns kvar. Så svar. 71 procent av det ursprungliga ogräsmedlet. finns kvar sådär